feeling my way through the darkness. Hej allesammans, idag tänkte jag spela in en haul-video, för jag har nyss varit i Stockholm. Och då har jag shoppat rätt mycket och det ska bli så mycket långt inlägg, eller så med så många bilder eller flera inlägg, ifall jag ska lägga upp allting. Så jag tänkte spela in en video istället. Hoppas ni tycker om det. Till att börja med, jag köpte en kjol på Cubus. Ser ut så här. Den är i typ lite stickat material, väldigt stretchy. Och den är lite såhär beige-svart slash neongul. Bara en tight. Och den kostade 99 kronor på rean. Såg sen någon dag efter att jag sökte den till 79. Men, då hade jag redan använt den. Sen köpte jag en till kjol. Den här kjolen kommer från Gina. Den har små virkade detaljer här nere. Det var typ anledningen till att jag köpte den. Grejen var att den fanns bara i storlek M. Så den är alldeles för stor för mig här runt midjan. Så jag ska ta och sy in den lite. Så går den passa perfekt. Den här kostade 99 kronor. Sen så grejen den att några saker jag beställt och de kom under tiden jag var i Stockholm. Så jag tänkte visa upp dem också eftersom de också är nya. Beställde ett paket från ASOS. Där det här linnet med smala axelband. Jag har likadant i vitt och jag tyckte om det så mycket för att det är så basic och man kan typ ha det till vad, precis vad som helst. Och det är lite finare så här baslinne. För det är lite, vad ska man säga, typ slinkigt material. Men den beställde jag och den kostade 137 för att vara exakt. Sen så hade jag en 10% off-kupon. Så den blir lite billigare. Från ASOS beställde jag också ett puderrosa linne. Den här hittade jag på rean på ASOS. Också med smala axelband. Men det här är i trikåtyp. Och det är väldigt skönt. Och dessutom ryggen är väldigt djup. Och så har den ett litet band här som då connectar dem, om man ska säga. Jättefint, det kostar 90 kronor. Och jag vill ha ett linne. För grejen är, jag har typ bara svart, grått och vitt i linnen. Så jag tänkte att det vore nice med en annan färg som är typ ändå ganska neutral. Och sen är den här tröjan. Den här köpte jag på H&M. Den är lite skrynklig. Det är en vanlig stickad långärmad tröja som är faktiskt normal lång. Ofta de här tröjorna på H&M brukar vara lite kortare, men den här var faktiskt normal lång ändå. Beige vanlig. Passar till typ allting. Passar väldigt bra till den här kjolen. Typ som var färg. 50 kronor kostade den. Sen så hittade jag ett linne på Kappahl. Typ såhär bluslinne som är typ beigebrunt. Och sen så är det knytsnören här uppe så man kan reglera längden på den, vilket jag tyckte om, för att där hittade jag bara i M, eller inte M, det var till och med 40-42, men det är M. Ja. Men jag tyckte det var väldigt fint och jag har ingenting i den här färgen heller, så jag tänkte varför inte. Det kostade 37 kronor. Det var halva det priset på både Kappahl och Lindex, vilket var hur nöjd som helst, så jag passade på. Jag brukar typ aldrig handla på Kappahl annars, men nu hittade jag faktiskt något. Sen så köpte jag en stickad tröja. Den här är från Big Book. Och jag har redan flera vita stickade tröjor, men jag kunde inte motstå den för att den är, har lite speciell stickning. Om ni ser så är den typ lite randig. Med hål och så är den lite oversize.
Jag tyckte den var jättefin i alla fall. Och den kostar 99. Och grejen är det, i Umeå så har vi bara just nu, fram tills de har byggt klart en ny galleria, så har vi bara Big Box Outlet typ, som är, vad ska man kalla det, typ saker, sådana som de på sig ändå, som rear ut väldigt rejält. Men alltså kommer vi inte in några nya saker. Så det var kul att gå och faktiskt kolla på lite andra saker. Som man typ hittar på hemsidan men som aldrig kommer. Sen så köpte jag, alltså det var inte alls inget jag skulle köpa någonting sånt här, men jag köpte en kavaj, lite kavajjacka typ, som ser ut så här. Den är svart, inte marinblå som den kan se ut på kameran. Här är en knäppa med ärmarna och den, den är fodrad och den är typ, den är inte så, den är verkligen tjock eller tunn, så jag tänkte att den här kan vara bra att ha som typ tidig höstjacka, men också som kavaj går den bra. Men jag tyckte den var lite fin och den kostar bara 99 kronor, så jag slog till. Den här kostar 499, så att jag var värd. Sen så gjorde jag faktiskt så att jag hade beställt saker från H&M också, och de kom också när jag var i Stockholm. Så direkt när jag kom hem åkte jag till paketet. Och en av de sakerna var den här klänningen. Jag har en exakt likadan i stark korallfärg. Alltså verkligen neonkorallen lyser om den. Hur fin som helst och väldigt skön. Det är så här bra typ egentligen vardagsklänning. Eller bara någonting bara skönt att dra på sig. Så där. Den är låg i ryggen. Och den är, alltså jag ska bli typ skriva det som baddräktstyg, nästan i alla fall. Väldigt stretchy också. Den kostade 50 kronor på ren och jag är så glad att jag haffade den. Sen, från H&M så beställde jag också en bikini. Alltså jag ska egentligen inte beställa bikinis, men jag tänkte en vit bikini har jag faktiskt inte. Så jag beställde den här. Det är en axelbandslös, men det finns med band. Som man kan klippa på här. Så blir en liten halterneck-version av den. Den är jättefin. Den är lite virkad. Som i tyget. Om man ska kalla det. Och så är den väldigt spetsig som jag ser. Vilket jag tyckte var lite coolt. Och jag tog den här storle- eller överdelen i storlek 40. Vilket är en storlek större än vad jag brukar ha i toppar. Och det var endast så glad jag gjorde, för att nu så täcker den som lite mer så att man inte känner typ att man håller på att blotta sig. Sen så köpte jag även matchande trosor, även fast jag redan har ett par vita. Men jag ville ha de matchande trosorna för att, ja. Och de här tog jag i 38. Och de sitter som en smäck. De har också virkat i tyget, men däremot inte på baksidan där det är vanligt. Det visste jag faktiskt inte, jag trodde det skulle virkat överallt, men ingen fara. Den är ju ändå bikini, inte heller virkat på baksidan. Det här kostade 50 kronor delen, det finns också i typ svart. Finns det mer för färg? Gult, tror jag. Och sen så finns det i samma modell fast med lite... det är så här grön turkosmönstrad som är väldigt fin där med. Men jag tänkte, jag har ingen vit. Sen så köpte jag, det här är jag egentligen inte vis, eller jag visar den typ lite smått på bloggen. Jag köpte den precis när jag åkte, så jag tänkte visa den här igen. Det är en bikini från Lindex. En svart, för jag ville ha en ny svart bikini. Den här är med volanger. Så är den bara vanlig här under. Och den har fyllning i sig också. Men jag tycker den var hur fin som helst. Och jag har en volang bikini som är så här bandeau-modell sedan innan. Men den... vad ska jag säga? Den som... alltså när man tar på sig den så sträcks volangerna ut så mycket så att det inte blir volanger. Jag tänker att den typ ser ut så här. Och då tänkte jag, alltså jag provade den aldrig, så får jag skylla mig själv lite grann, men
Jag tycker inte om den i alla fall. Men den här håller sig på lagerna liksom kvar när man tar på sig den. Carl von Lindex kostar 129 och det finns även så att man kan ta band på den här. Antingen så man har den här på sidan så knyter man den här bak i nacken. Eller så finns faktiskt också att man kan ta den i mitten. Så det blir en också typ halterneck fast. Ja. Jag föredrar att ta banden så istället. Sen så köpte jag ett par bikinitrosor på Lindex. De här var på halva reapriset. Och jag har bikinidelen till den här. De här kostar 25 kronor. Det var rätt värt. Sen, jag köpte en till bikini. Den här var så himla fin och jag har ingenting likt den. Så jag tänkte, varför inte slå till? Det var ändå halva reapriset. Den är vit, blå, turkos och neongul. Triangelmodell. Och här är trosan. Med knyt på sidorna. Jag brukar egentligen inte tycka om sådana här knyt på sidorna. Men den är faktiskt bra. Trosorna kostar 25. Överdelen kostar typ 37 tror jag. Sen det sista som jag älskar. Jag köpte en ny skinnjacka. Jag har sökt att detta är en skinnjacka hur länge som helst. Jag har suttit och letat överallt. Och grejen är jag var väldigt specifik. För jag vill ha det här quiltade på axlarna. Som är lite randigt som. Och jag hade den här skinnjackan kommer från Zara. Den är normal lång skulle jag säga i MC-modell. Svårt att visa upp det. Har dragkedjor i ärmarna. Så här ser den ut bak. Den är inte i äkta läder. Men det struntar jag i. Den här kostade 799 kronor. Och det var den så värd. Jag tycker den är skitsnygg och den här kommer jag få mycket användning av. Så jag är jätteglad med det valet. Sen så var jag också på IKEA på vägen hem. Köpte jag bara lite små saker. Jag köpte ett påslakan som är i tvätten just nu. För jag ville tvätta upp det innan jag använder det. Sen så köpte jag ljus bara för att det är så himla smart. Eller billigt. Och luktar jättegott. Det här är i vanilj. Det är Tindra, 30 timmars springtid. Ja, luktar smaskens. Sen så köpte jag, vet inte om ni ser, den här typ filten slash pläden slash någonting. Den heter Ofelia och den kostar 159 och den är jättefin. Och jag gillar att ha den bara liksom slängd över sängen. Sen så köpte jag också lite mer småsaker på IKEA. Och sen så var vi in på en butik som heter Chili som finns i Stockholm. Och där förälskar jag mig den hela skålen. Typ bara vanlig hjärtformad. Tänkte att man kan typ ha frukt eller någonting. Snacks. Och den kostar 25 kronor. Så. Och det var allt jag hade att visa. Jag hoppas att ni tyckte om den här haulen. Och ifall ni vill att jag ska göra fler så kommentera. Det kommer dock bara bli ifall jag gör typ så här stora inköp som nu. Känns lite ovärt att sitta och lägga ner tid på att filma, redigera och sånt typ lägga upp och så för typ två plagg. Men ni får kommentera ifall ni tyckte det var kul. Puss på er!